Turn it up. Shit up. Turn it up. Shit up.
Turn it up. Turn this shit up. Till inledningen av digitala veckan och Karriärdag teknik här på Linnéuniversitetet. Jag heter Katarina Backer och jag företräder föreningen Digitri som med stor vilja vill stärka Linnéregionen som Sveriges största IT-hub. Ja, men det händer ju massa spännande saker här under digitala veckan och jag tänkte jag skulle berätta några saker för er. Idag så har vi förutom Karriärdagen också en företagspitching där man får pitcha sig vem som är IT- och techbranschens bästa arbetsgivare. På onsdag så har vi Open Lab Day och vi har en workshop med Internet of Things. Och för andra året i rad så korar vi årets IT-kvinna i Linnéregionen. På torsdag så händer det ännu mer spännande saker. Där uppmärksammar vi förhållandet mellan AI och regelverket. Vad är det vi behöver tänka på när vi använder AI på våra arbetsplatser? Och i Kalmar så startar vi upp Open Innovation Challenge där årets tema är digitalt utanförskap. Där studenter får gå in och hjälpa och lösa olika problem. Lite kort om vad som händer under veckan. Gå gärna in på digitalaveckan.se för att läsa mer. Men nu ska vi fokusera oss på Karriärdag teknik. Och jag har med mig 2 stycken personer som representerar Linnéuniversitetet. Välkomna in. Här har vi Peter Adels. Adels säger vi istället, som då jobbar som lärare på plats i Kalmar på institutionen för informatik. Och vi har med oss Maria Irmark som kommer vara flygande reporter idag men också som studerar här på universitetets programvaruteknik. Varmt välkomna båda två. Peter, jag börjar med dig. Vad är det för dag som vi är med om idag? Idag är vi med om Karriärdag teknik där företagen kommer till oss så att vi lärare kan gå runt och träffa dem men även våra studenter kan gå runt och ragga examensarbeten och praktikplatser och lite sådana saker. Om du berättar lite grann om syftet. Ja, syftet är ju för att företagen ska träffa våra studenter och oss lärare gå runt och få bättre kontakt. Och få lite snabbare kontakt kan vi säga än att de ska åka runt
till företagen. Det går lite fortare, man kan speeddata dem och lite sådana saker. Märker du någon skillnad? Har det alltid varit så på det här sättet eller har det varit enkelt för en student att ta kontakt med näringslivet? Nej, det har blivit mycket bättre nu för nu kommer företagen lite mer till oss, känner vi. Lite snabbare kontakt. De är mer ute efter våra studenter lite snabbare och det tycker vi är jättepositivt. För det är ju, vi vill göra våra studenter attraktiva och vill företagen ha dem så är de attraktiva. Så är det ju. Märker ni någon brist på studenter på era linjer eller hur ser det ut? Nej, jag tycker nog vi är ganska välbesökt trots att vi är teknik som ligger ganska lågt i för övrigt så vi har inga program som går dåligt på det sättet. Vad ser du framför dig under dagen? Vad förväntar du dig? Jag förväntar mig att prata med massa företag och hitta praktikplatser och examensarbeten till mina studenter. Vad är det för företagare och representanter som är med här idag? Kan du ge en liten kort beskrivning? Mest är det nog teknik eller techbolag från Växjö-trakten men jag ser även att det kommer från andra regioner här också så att det är jättekul att de tar sig hit. För det ska vi också säga att studenterna åker också från Kalmar och till Växjö för att vara med här idag. Absolut, det går en buss från Kalmar med våra studenter hit. Och Karriärdagen öppnar ju nu klockan 10 och håller på till klockan 15. Ja, en hel dag med mingel. En hel dag med mingel, vad härligt. Karriärdagen har ju varit som sagt i flera år. Vad är det som gör att den är så välbesökt som den är? Ja, men det är nog det att företagen vill ha våra studenter tidigt. Ju tidigare i kurserna de kan komma in och titta desto bättre studenter får de. Det här är ett bra sätt att hitta dem. Det har ökat de sista åren. Mycket mer företag, det är dubblat de sista åren som jag har varit med och tittat. Så det är en väldigt, väldigt bra dag både ur näringslivets synpunkt men också för studenterna att knyta värdefulla kontakter. Absolut, och oss lärare ska jag absolut lägga till. Ja, det är klart för ni gör ett fantastiskt jobb. Ja, det hoppas jag. Maria, du är ju student. Och då är det också, vill man ju liksom veta, vad är det som är viktigt ur en students perspektiv att förvänta sig från näringslivet och vad ska jag som en student tänka på när jag knackar på till näringslivet? Ja men dels är det bra ur mitt perspektiv som student att veta lite vad förväntar sig näringslivet av mig? Vad har de för förväntningar egentligen? Vad vill de att jag ska kunna? Och att ha en första kontakt in så att jag har en liten känsla av vad är det här för företag som jag står och pratar med överhuvudtaget. Det tycker jag är viktigt. Och hur kan jag som student göra? Vad är det för förberedelsearbete som jag behöver göra egentligen? Ja, det finns ju väldigt mycket man kan göra. Innan man kommer hit kan man till exempel läsa på lite om de företag som är här idag. Det finns ju på hemsidan en lång lista. Så kan man ha lite koll på, men jag är intresserad av de här företagen, kan man gå och prata med dem. Men jag tycker också man ska komma hit med ett öppet sinne och tänka, men det här företaget vet jag ju absolut ingenting om. Då går jag och pratar med dem och lär känna dem. Du ska ju vara vår flygande reporter. Så du får ju världens möjlighet att fråga studenterna lite senare. Vad har du tänkt att ställa dem för frågor? Till studenterna eller till företagen? Både och. Ja, men till företagen, där är jag väldigt nyfiken på vad förväntar de sig av den här dagen? Och min favoritfråga, har de någon drömfråga? Någonting som de står och bara väntar på att studenterna ska komma och fråga? Den ser vi ju fram emot, eller hur va? Som ni hör så händer det en massa spännande saker här på Karriärdag teknik och dörrarna slås snart upp, klockan är snart 10 och ni har möjlighet att följa med under livesändningen här då och följa Marias väg ut till både företagare och studenter. Och ni får säkert se Peter i action också lite här och där misstänker jag. Men jag slår ett slag för att klockan 12 idag så har vi en pitchning för årets arbetsgivare inom IT och tech och ni är varmt välkomna att vara med. Så nu ska jag släppa iväg dig Maria och till er som är med via länk och är med här så önskar jag er en fantastisk god måndag. Gör er en fin måndag. Varsågod Maria och lycka till. Tack så mycket. Så, då så. Då ger vi oss iväg. Ja. Dagen har ju precis börjat här. Vi ser att det börjar trilla in folk.
Väldigt roligt. Ska vi se. Södra. Hallå, hallå. Får jag ställa några frågor? Ja, men vad roligt. Hej. Hej. Hej, vad heter du? Jenny Matsing heter jag. Trevligt. Okej, du står ju här för Södra. Det stämmer. Skulle du vilja ge en liten pitch? En liten pitch? Ja, om Södra. Varför ska man komma hit och prata med er idag? Ja. Södra är ett väldigt bra företag om man gillar teknik, människor, mycket samarbeten, olika projekt och hållbarhet skulle jag säga. Det finns mycket, allt i ett. Södra är ett toppenföretag. Teknik. Ni står ju här på Karriärdag teknik, men Södra, då tänker jag på skog. Ja, det stämmer. Men med skogen så innebär det också väldigt mycket teknik. Kollar man bara på vår monter som vi har idag så ser man direkt här att Södra, det är liksom skog. Men det innebär också att man kommer in i väldigt mycket olika som handlar om data, teknik. Allting hör ihop för att förädla de träsorterna vi har idag till våra medlemmar. Aha. Jag har ju redan avslöjat för våra tittare vad min stora fråga är idag. Wow, spännande. Ja, men du har ju inte hört den än. Och det är, har du en drömfråga eller ett drömscenario? Vad vill du att studenterna kommer och frågar er idag? Ja, vad har ni för utmaningar idag? Både när det kommer till skogen. Hur ser ni på era medlemmars värde? Och IT-mässigt, hur tänker ni kring hållbarhet? Hur tänker ni kring system och framtiden? Ska jag säga. En sån fråga skulle jag vilja ha idag. Då hoppas vi att vi får den också. Och nu har ni väl inte hunnit få några studenter hit än idag. Men jag hoppas att det kommer väldigt många. Och att åtminstone 3 ställer den frågan. Tack så jättemycket för det här. Tack så mycket. Vi ska ta och vandra vidare. Jag ser att vi har Scania här. Alldeles intill. Hallå, hallå Scania. Hej. Hej, Bianca. Hej Bianca. Jo, Scania, det är ju ganska känt varumärke kan man säga, men ge mig ändå pitchen. Varför ska studenter komma hit och prata med er idag? Vi är under en jättestor digitaliseringsresa nu och vi är nyfikna på att träffa IT-studenterna just på grund av den här digitaliseringsresan som vi vill att så många som möjligt ska komma med och bidra med sin kunskap. Så det är en stor bit nu av vad Scania håller på med. Kul. Kan du bara berätta lite kort om det är någon som inte vet om det här? Vad är Scanias grundaffärsidé? Ja, du får hjälpa mig kanske här. Scanias grundaffärsidé. Jag är ganska ny i området så, men Scania växer ju och det är en ganska stor bit nu inom marknad på lastbilar och bussar. Ja, men grundtanken är ju att bidra till ett, som det står lite här, alltså mot framtiden. Att vi utvecklar lastbilar som inte påverkar miljön så mycket. Alltså bidra till miljöbiten mycket är en av grundpelarna. Hur är det? Ni håller vanligtvis till i Oskarshamn tror jag. Ja. Men ni har kommit hit till Växjö idag. Ja. Vad har ni för bästa utfallet av att ni har kommit hit idag? Hur ser ni att det skulle se ut? Vad hoppas ni få ut av att vara här? Liksom, drömscenariot nu. Kom igen. Ja, men man hoppas ju inspirera studenter att komma till Oskarshamn. Jag har själv pluggat här i 3 år och man vill ju försöka sälja in och visa vilka möjligheter vi har på Scania. Och det finns jättemånga så att absolut inspirera folk att komma till Scania och till Oskarshamn. Vad har du för utbildning? Ingenjör i industriell ekonomi. Pluggade. Och vad har du för bakgrund? Mjukvaruteknik, också på Linné. Kul, 2 stycken alumner alltså. Fantastiskt. Är ni nöjda med er utbildning? Ja, men tycker jag. Jättenöjd, absolut. Gott. Då hoppas vi att ni får chansen att inspirera några fler. Jag tänker om det kommer någon som kanske aldrig har varit på en sån här mässa förut och som är lite nervös och hur börjar man prata med företag egentligen? Har ni något tips? Hur kan man inleda en kontakt med er? Bara kom fram, var inte rädd liksom, utan bara ställ vilka frågor som helst. Och sen har vi ett ansvar också att bjuda in och försöka inspirera och försöka svara på de frågorna som finns. Absolut, försöka få så många som möjligt med i resan med oss. Så att det ska bli jättespännande. Vad kul. Då hoppas jag att ni får en otroligt välbesökt monter idag.
Nu märker vi att det börjar trilla in mer studenter, börjar fyllas upp här, kommer snart vara trångt. Tack så jättemycket för att ni svarade på mina frågor. Då har vi pratat med 2 stora företag. Spännande. Ska vi se om vi kan hitta någonting som är lite annorlunda. Jag vet inte. Vi ska se här. Oskarshamn. Hej. Får jag ställa några frågor till er? Ni är väl Oskarshamns kommun? Ja, det stämmer. Det är Oskarshamns kommun, Mia och Sara här, och jag jobbar på Attraktiv Oskarshamn. Det är Oskarshamns destinationsbolag och jag heter Titti. Kul att ni är här. Men jag blir lite nyfiken när ni står här. En kommun. Vad gör en kommun på en karriärdag teknik? Nej, men vi tänker vi måste ju ses och synas vi också. Vi behöver ju också ingenjörer såklart till oss. För vi har ju rätt mycket sådana jobb. Även om man tror att det handlar mest om skola och äldreomsorg kanske när man tänker kommun. Lite trist och tråkigt kanske man tänker, men det är det inte. Utan då måste vi ju synas och tala om att vi finns också här och massa goda jobb. Och även om man inte själv ska kanske läsa teknik så har man en sambo som gör. Ja, vice versa liksom. Har ni någon pitch nu när jag står här? Jag vet ju att Oskarshamn är väldigt vackert, men är det någon som vill passa på att sälja in det? Nu när ni har chansen att skicka en hälsning till alla studenterna som kanske sitter hemma, förbereder sig för att komma hit idag. Ja, men det tycker jag definitivt. Bortsett från att precis som du säger, att det är väldigt vackert i Oskarshamn, så är det en plats som är en ganska liten stad där du når allting, har tid för det du vill göra och fortfarande har fantastiskt mycket olika karriärsmöjligheter. Vi står ju här tillsammans med både Scania, SKB och OKG idag, som är ett par av våra stora drakar, men vi har en hel rad med andra fantastiska företag med Lajo, VG-koncernen, vi har Pool, vi har Saft, Batteries, Hitachi och så vidare. För det var en så liten plats så finns det sådana enorma karriärsmöjligheter och jättefina prisvärda boenden och ett jättehärligt en plats att vara på där det finns kultur, fritidssysselsättningar och som sagt, du hinner med att göra det du vill, inte bara jobba, utan du hinner med att träna, leka, springa, vara ute på krogen och allting, för att det tar ingen tid. Ja, det låter ju som rena drömmen. Det är redan av drömmen i Oskarshamn. Bor du själv där? Ja, det är det. Nästan tvungen. Jag har pluggat i Växjö, jag har bott utomlands en stund och varit i Stockholm och Hudiksvall också bott, men allra bäst är det i Oskarshamn. Vad har du själv för utbildningsbakgrund, eller vad har du för... Jag pluggade marknadsföring här och ekonomi, men det är ju jättelänge sedan, det var på 90-talet. Det var lite mindre här då. Och vad är det för studenter ni hoppas på att träffa idag? Men vi är intresserade av alla, för Oskarshamn är en tillväxtkommun. Vi behöver få in ännu mer folk som flyttar dit. Jättemycket teknik givetvis, för vi har de här tekniktunga företagen hos oss. Men vi vill ju träffa alla, för att vi vet ju också att ofta flyttar man kanske tillsammans med någon. Precis som Mia sa här också, vi behöver lärare och sjuksköterskor och allting också. Nu är det teknik och byggardag och det är det vi fokuserar på, men vi behöver alla kompetenser till vår kommun i allra högsta grad. Vi behöver växa och bli fler, så vi välkomnar alla. Vad kul! Då hoppas jag att ni får träffa väldigt många olika kompetenser idag och väldigt många spännande människor, och att de blir lika förtjusta i Oskarshamn som ni har lyckats göra mig nu. Tack så mycket! Ja, då tar vi och vandrar vidare. Här har vi en annan del av Kronoberg. Holtab. Hej, hej. Vad heter du? Pernilla. Ja. Du står här för företaget Holtab idag. Ja. Var finns ni någonstans? I Tingsryd bland annat. Men sen har vi också produktionsenhet i Olofström och i Lidhult. Och sen har vi säljare runt om i Sverige, i Danmark och i Finland. Men huvudkontoret är i Tingsryd. Ja, produktionsenhet och säljare. Vad är det ni gör egentligen? Vi gör olika lösningar för kraftöverföring. Så vi ser till att hjälpa till i den gröna omställningen och hjälpa till att elektrifiera Sverige och Norden. Vad kul! Det har varit väldigt mycket prat om elektrifiering nu. Ja. Så... Det är verkligen inne nu. Det är framtidsyrket. Ja, märker ni det bland kompetensen också, att det är många som söker sig till det här yrket? Vi tycker att det är lite för lite folk som söker sig till utbildningar som man kan jobba inom det här yrket inom. Till exempel elektroprogrammet på Linnéuniversitetet här. Men även till gymnasieutbildningar inom teknik och el. Så vi skulle gärna se fler sökande till den typen av program. För arbetena finns sen när man är klar. Ja, det låter ju lovande för det gänget. Men
Så el. Och energi. Och energi. Och grön omställning. Och grön omställning. Det är de studenterna ni vill träffa idag? Ja, jättegärna träffa elstudenter, men naturligtvis har vi ju andra kompetenser hos oss. Vi har ju ekonomer, vi har inköpare, vi har projektledare. Så det är jätteintressant att träffa andra studenter också. Och när studenterna kommer hit, när de har hittat vägen genom här, oj nu börjar det välla på. Oj, nu kommer ju snart alla frågorna. Och så står de och så kanske de funderar på, hur börjar jag? Har du något tips? Vad ska de ställa för fråga till dig? Ja, just till mig ska de ju inte ställa de tekniska frågorna, utan det ska de ju göra till mina kollegor som jag kommer att ha här. Men de får ju ställa de frågorna där de vill veta naturligtvis, om företaget, om arbetsmöjligheter, vad det är för roller vi söker och ja, allt som är intressant för dem. Vi kommer ju vara 4 till 5 personer här i montern som kan svara på olika typer av frågor. Ja. Har du någonting du vill tillägga här? Vill du passa på att berätta om er arbetskultur eller har någon särskild sak du vill lyfta? Pitcha det. Pitcha det. Ja. Holtab är ju ett familjeägt företag där beslutsvägarna är väldigt korta. Vi är i en framtidsbransch. Energiomställningen driver våra affärer. Så det är en jättespännande framtid som man har framför sig om man jobbar på Holtab. Det finns en mängd av olika roller och en otrolig möjlighet till karriärutveckling inom företaget. Det var pitchen. Det var väldigt bra pitch. Jag tycker det låter lovande. Vad skojar. Vad kul. Ha, då tackar vi innan vi går någonstans. Lycka till idag. Tack. Det var det jag skulle säga. Gott! Då tänker jag att vi tar och vandrar vidare. Det är många företag idag, många som vi vill träffa. Och nu har vi ju varit i en liten del av K-huset. Men vi ska ta och vandra vidare till runt hörnet här, så fortsätter ju mässan. Ja, det är ju en liten övergång där. Men här märker vi att det är mycket folk. Hallå! Du ser trevlig ut. Ja, det tycker jag. Vad heter du? Love Hedvall heter jag. Hej Love. Du står ju här för Stretch Addera. Ja. Skulle du vilja ge mig pitchen? Ja, men absolut. Stretch Addera, man skulle väl kunna säga att vi är ett partnerföretag med Atlassian. Så att det vi egentligen gör är att vi hjälper våra kunder att arbeta med olika Atlassian-produkter såsom Jira och Confluence på det sättet som de vill göra, och vi hjälper även till med lite så här best practice i hur man ska nyttja produkterna på bästa sätt då. Vad har du själv för roll i det här företaget? Ja, men jag är Atlassian-konsult, så jag är då ute på olika kunder. Det kan se lite olika ut hur många olika kunder man har, men jag är på lite olika då och hjälper dem med deras behov för att få till sina Atlassian-lösningar på bästa sätt då. Vad har du för bakgrund? Jag har pluggat här på Linnéuniversitetet själv. Jag är gammal systemvetare, så jag tog examen 2021. Vad roligt. Trivs du bra på företaget? Ja, men jag trivs jättebra. Har varit här i snart 2 år nu och det har varit superkul. Jag har utvecklats väldigt mycket personligt, så trivs jättebra verkligen. Har ni en bra företagskultur? Ja, men det tycker jag verkligen. Framförallt så känner jag att man har verkligen alla möjligheter att få göra det man är intresserad av och det man vill bli bättre på. Man kan utmana sig varje dag liksom, och bli bättre. Så det tycker jag är det bästa. Ja, det låter ju väldigt lovande. Men du, ni står ju här i Växjö på Linnéuniversitetet och hoppas få träffa massa studenter. Är det några särskilda studenter ni tittar extra efter? Ja, men det är väl framförallt de som läser någon form av IT-utbildning skulle jag säga. Det är väl det som matchar det vi gör hos oss liksom. Så jag skulle väl säga att det är det.
Så det är någon form av IT-utbildning. Vad är ditt bästa tips för studenterna som funderar på att komma hit idag och som är lite sådär, jag vet ju inte riktigt hur jag ska börja prata med alla de här läskiga företagen. Vad är ditt bästa tips? Jo, men det bästa tipset är att våga ta för sig och visa att man är intresserad. För det är det vi är här för, att vi vill prata med studenterna, så att det är bara att ta för sig, så kommer det gå jättebra. Vad är drömfrågan att få för dig som står här och ställer ut? Det var en bra fråga. Ja, men jag skulle säga att man visar att man är intresserad, frågar vad vi gör och att man liksom, tar reda på vad de olika företagen gör och liksom tycker är en bra fråga. Ja. Toppen! Tack så mycket för att du tog dig tid. Tack så mycket. Vi fortsätter vidare in i djupet här. Ska vi se. Vi ska se om vi vågar vi ställa några frågor till er. Hej, jag hoppar runt här. Oj. Vad heter du? Anthony. Hej, kul att träffas Anthony. Jag gissar att du jobbar på Softwerk. Det gör jag. Vad gör Softwerk för något? Vad gör Softwerk? Vi är ett konsultbolag inom mjukvaruutveckling och gör väl alla typer av projekt. Webbutveckling, mobilappsutveckling, jobbar även med AI. Ser oss lite mer som en projektfabrik där kunder kan komma till oss med sina problem och idéer och förverkliga dem. Så ett team på ungefär 30 personer sitter i Växjö och med ett jäkla gött gäng där alla kan få utvecklas på sitt sätt. Många seniorer, vilket gör att man kan vara mentor till nyexade som ni är. Och gött gäng sitter på I11 mitt i Växjös IT-kluster. Och har funnits sedan 2011, så är vi ett väldigt, 2006 så är vi ett väldigt moget företag och har mycket spännande framför oss. Det låter väldigt lovande. Hur kommer det sig att ni står här idag? Nej, men Softwerk har ju alltid satsat på Växjös talanger och att det är väl här de finns. Och att visa oss och visa att vi vågar satsa på er. Det har ju varit en stämpel inom denna branschen att man måste ha minst 5 års erfarenhet av en specifik techstack för att kunna få en möjlighet. Men företag som oss vågar satsa på er. Och det är därför vi vill visa att vi finns. Ta kontakt med oss och så kan vi hitta något tillsammans. Vad är ditt drömscenario? Vad vill du ska hända idag? Vad jag vill är väl att vi kommer hem och har minst 20 personer vi kommer anställa nästa år. 20 personer, wow! Absolut. Vi har ju möjligheterna, men det går ju inte utan kompetensen. Så att vi vill bara anställa, så det är bara att komma och kontakta oss. Och vad är det för några ni vill anställa? Anställa, men vi som jobbar mest med mjukvaruutveckling så är det ju människor som älskar att programmera, som har en passion för det. Så egentligen har du passionen för programutveckling så är du rätt person. Ja, det låter ju fantastiskt. Då hoppas vi att ni får träffa minst 20 personer som ni faller för. Absolut. Toppen. Innan jag går vidare. Har du ett riktigt bra tips till studenterna som går runt idag? Men absolut. Det kanske är skrämmande att komma fram och prata med en, men gör det för att vi som är inom branschen, vi vet om ni är rätt för oss eller inte. Så bara om vi får möjlighet att prata med en liten stund så kan den här gnistan uppstå och sen kan ju allting hända därefter. Så bara våga. Så det handlar om relationsbygge? Men absolut, egentligen hela branschen handlar om relationsbygge. Större nätverk du har, ju enklare har du för din karriär. Så bara gå utanför din comfort zone och kom och prata med oss. Tack så mycket för det tipset. Lycka till idag. Tack. Vi tar och fortsätter vidare in i vimlet. Ska vi se.
Ja, nu vet jag inte riktigt vad som händer. Ja. Vi hänger kvar här ett tag. Ja, det har varit många spännande företag idag. Jag vet inte om vi kan se om vi får ställa några frågor till någon student. Hej, ursäkta. Hur är läget? Det är bra. Vad heter du? Jag heter Viktor. Hej Viktor. Vad läser du för någonting? El- och energiprogrammet. Ja, har du spanat in några företag som du tänker att du ska träffa idag? Nej, jag vet inte. Det finns så många. Helt öppen för alla möjligheter? Ja. Vad tänker du gör ett företag attraktivt? Bra arbetstider kanske. Alltså, så det är inte så slitigt. Ja, bra arbetstider. Vad hoppas du få höra från företagen? Ja, det vet jag inte riktigt. Nej. Men du är här för att lära känna dem lite? Ja. Du önskar dig lycka till med det idag. Ha det så kul. Vi ska se här. Här har vi skolon. Hej, får jag ställa några frågor? Absolut. Vad heter du? Ola heter jag. Hej Ola. Hej. Skolon. Vad gör ni? Ja, vi har en plattform där vi samlar alla digitala lärverktyg som gör att man kan köpa licenser och enkelt tilldela dem till elever runt om i Europa. Så det är grundtanken i vår plattform då. Och så har vi massa funktioner som vi har utvecklat för med skolor som fokus då. Ja, så ni är ett sånt här edtech-företag? Ja, precis. Edtech, det är vi det. Ja. Vad kul! Och ni är här på Karriärdag teknik? Exakt. Vi är ju här för att vi letar ju massa personer som är duktiga och som vill någonting. Vi är ganska ungt bolag själva, kommer från en startup. Nu är vi typ 30-40 personer men siktar på att växa ganska mycket. Och då måste vi hitta duktiga utvecklare, designers, inom alla personalkategorier egentligen, som kan hjälpa oss på den resan. Vad spännande att vara mitt i en sån resa. Var sitter ni någonstans? Vi finns på 4 ställen. Finns huvudkontoret i Karlshamn. Sen så finns vi i Stockholm, Oslo. Och jag sitter faktiskt själv i ett eget hemmakontor mittemellan Linköping och Jönköping. Mm. Vad häftigt. Vad är din bästa pitch för idag när du ska försöka locka in studenterna? Precis, jag har övat lite på det. Alltså hur ska man pitcha detta egentligen? För att alla är ju så här, men här är jättebra. Här kan du skapa din framtid och här kan du liksom få jobb och få ett liv och sådär. Så jag har liksom funderat lite. Jag ska vara med i den här pitchtävlingen sen som är på någon scen någonstans. Och då är tanken liksom med skolan så är det ju att jag kallar det familjens skolan för att det är en så himla bra trivsel på bolaget. Och alla vill verkligen samma sak. Så det är en sån här grej som jag tycker är viktig. Sen att vi är värderingsstyrda, att vi arbetar med våra team, vi arbetar med att vi vill göra skillnad på riktigt är viktigt och att vi arbetar för att alla elever och lärare ska lyckas i skolan. Det tycker jag är någonting som man märker att många går igång på. Att man vill jobba för någonting som är lite större än en själv. Inte bara ett jobb, inte bara teknik utan också att man gör skillnad i samhället. Så det tycker jag är en sån bra pitch för oss. Vad kul! Då, för det första, lycka till i pitchtävlingen. Det hoppas vi ju kommer gå bra för dig. Ja, jag blir lite nyfiken. Så här, digitala företag. Har ni digitala afterworks då? Vi har testat det. Det var inte så himla roligt. Men det var under coronapandemin så hade vi liksom att man fick hem lite mat eller goodiebags och sådär. Men det är ju det sociala som är viktigt egentligen. Så att vi försöker ju träffa så mycket som möjligt. Sen så har ju vi en policy på bolaget att man är inne ungefär 3 dagar i veckan på något kontor. Och i och med att vi är så spridda då, Stockholm och Malmö och Karlshamn och så kan man inte alltid träffas. Utan då försöker vi träffas 2 till 3 gånger per år. Och då gör vi riktigt roliga saker. Och annars har vi afterworks på respektive ställe. Just för att det ger så mycket att träffa fysiskt. Liksom man tänker digitala möten, man kan jobba absolut. Alltså själva grundjobbet som man gör dag till dag, det är ju perfekt digitalt. Men trivseln, det får man på plats. Mm. Det låter väldigt klokt det. Ja. Har du någon fråga som du vill få idag?
Ja, jag tycker det är roligast när de kommer fram och säger så här: kan jag göra mitt exjobb hos er? Eller jag har hört talas om er, berätta lite mer. Det är det roligaste tycker jag. När man liksom, de som kommer som studenter har någon slags idé eller tanke om att men de känner att nu börjar jag närma mig slutet på min utbildning. Hur ska jag liksom kunna komma vidare i arbetslivet? Den känslan kommer man ju själv ihåg när man pluggade. Hur ska man engagera sig? Hur ska man få kontakt? Så det är ju jättebra tillfälle att få det där. Ja, då hoppas vi att du får flera varianter på den frågan. Och det är så att vi ska ta och pausa här för vi ska flytta oss över till M-huset. Strax tillbaka.
Ja, vi har nu lyckats förflytta oss till M-huset där Karriärdag teknik fortsätter. Ska vi se vad vi har för företag på plats här. Hej. Hej. Hej, vad heter du? Anna. Hej Anna. Rasmus. Hej Rasmus. Ja. Vad representerar ni för företag idag? Vi representerar Actea som är en energikonsultfirma som finns på flera ställen i Sverige. Och vi är här för att leta efter nya medarbetare, kanske någon som vill skriva något examensarbete, praktikanter och sånt där. Ja, vad hoppas ni på att få ut av dagen? Vad är drömscenariot? Nej, men det är väl jag som är gammal energi- och miljöingenjörsstudent här, så är det väl att sprida om oss så att Actea finns. Sen kanske inte vi har verksamhet just i Växjö, men att locka då energi- och miljöstudenter eller andra studenter att komma och arbeta hos oss. Vi är ett väldigt specialkunskapsfirma, så vi har ju väldigt stor bredd inom energi, och energifrågorna är ju, om inte nu, så är det ju på tapeten överallt att spara energi. Och det är det vi vill få då, sprida att vi finns, så att energistudenterna kan komma till oss. Du sa att ni inte finns just i Växjö, men var finns ni någonstans? Stockholm, Göteborg, Malmö, Helsingborg, Uppsala och Umeå. Så hela Sverige kan man säga. Inte just här, men jag kommer härifrån från början och Rasmus har pluggat här, så vi känner ändå att vi har connection till Växjö. Ja. Ja, det är bra, det gillar vi. Jag ser att ni har väldigt fina gula lappar. Jag är också gul idag, så det är fint matchar. Men det står "Jag är alumn". Ja, jag är alumn. Jag har ju skolat om mig sedan jag började på Actea. Så innan dess så skolade jag om mig. Så jag gick här 2006 till 2009 på kulturledarprogrammet. Men sen har jag skolat om mig efter det. Vad kul! Jag håller också på att skola om mig. Ja, det är fint. Men de här gula lapparna, varför har ni dem? Jo, för att vi har gått här förut och läst på det här universitetet. Vilken kul idé, den gillar jag. Okej, men nu läser inte jag energi. Men om vi låtsas att jag hade läst något energiprogram. Och så ser jag grönt, ja men det gillar jag. Jag vill komma och prata med er. Hur ska jag inleda den här kontakten? Vad är ert bästa förslag? Nej, det är väl bara roligt, bara komma fram och prata. Det är det vi vill. Vi vill prata om vårt företag, vi vill prata med studenter och se vad deras mål för framtiden är och se om vi kan kanske göra den resan tillsammans. Så jag kommer bara fram och säga hej? Ja, gör det. Ja, ta lite godis, prata lite. Det är mycket att vi pratar om examensarbete. Jag har ju pluggat här också, så lättar ju diskussionen att man var på samma sida och gått på dessa mässorna, så att man får liksom mer kontakt och prata med de studenterna direkt, liksom att vi erbjuder examensarbete, vad vi gör, att vi har då i olika sektorer vi arbetar i. Så det är väldigt spännande för dem också att stå och snacka lite, ha lite öppen konversation. Det låter väldigt bra. Då hoppas vi att det blir en bra matchning. Kanske några studenter som hittar sina examensarbeten idag. Håller tummarna för det. Och sen ska jag lycka till. Och vi tar och fortsätter. Oj, det är så många företag att välja på. Vad ska vi ha? Titta här vad mycket studenter har kommit också. Det är ju jättekul. Wow. Vem ska vi prata med? Här har vi ett gäng i gula västar. Kör lite tv-enligt. Hallå, vad heter ni? Jag heter Andreas och Anton. Ja, kul att träffa er. Ja, detsamma. Ja. Jag heter Maria. Ja, hej Maria. Vad är det för företag ni representerar idag? Skanska, ja. Och vad gör Skanska? Skanska bygger ett bättre samhälle framförallt. Så vi har många ben att stå på egentligen. Allt ifrån husbyggnad till vägbyggnad till Skanska teknik som Andreas representerar. Så ett mångfacetterat företag. Globalt dessutom. Ett globalt företag. Betyder det att man kan jobba utomlands om man vill? Absolut. Ja. Vi finns både i UK och US och stora delar av Europa. Nu har inte jag det riktigt bara på sådär vilka delar vi finns i, men det finns goda möjligheter att jobba utomlands om man är intresserad av det. Hur kommer det sig att ni har gula västar på er idag?
Ja, det är ju en del av vårat arbetssätt. Vi jobbar säkert eller inte alls, bland annat då att synas. Och det är väldigt bra just idag också när vi står på mässa. Vi syns med västarna. Anton, har du någon... Nej, men så är det. Det är så här man ser ut ute på våra byggen. Både på väg och på hussidan. Då är det är ett steg i vårt säkerhetsarbete. Att alla syns på en byggarbetsplats. Ja, och ni syns ju verkligen här. Ja. Vad hoppas ni få ut av att stå här idag? Nej, men vi vill väl framförallt göra reklam för vårt företag och visa potentiellt väldigt många nya arbetskamrater som finns här ju. Och det är väl egentligen det vi vill påvisa, att vi är ett företag som också kommer behöva arbetskamrater här om ett tag. Jag känner att höra lite vad studenterna har förväntningar på oss som arbetsgivare också. Vad deras intressen är och vad de brinner för. Och mycket är det ju med miljö, hållbarhet och återbruk. Så det får vi ju lite frågor om hur vi jobbar med hållbarhetsfrågan. Och det är någonting som är högaktuellt hos oss nu, hur vi arbetar med det. Och det är ju lite då för att vi ska vara en attraktiv arbetsgivare för studenterna i framtiden. Så det hoppas jag få ut lite mer av idag. För att spegla tillbaka den frågan på dig, varför valde du att jobba på Skanska? Nej, men jag tyckte att Skanska, dels att det är ett stort bolag, man har många områden att utvecklas inom, att det finns mycket möjligheter. Sen tycker jag att Skanska har bra värderingar. Dels det här, vi jobbar säkert eller inte alls, vi tar hand om våra medarbetare. Det låter väldigt klyschigt, men jag tycker ändå att det är så. Sen en stor del för mig var att jag är ursprungligen från Bohuslän, och då var det så här, men jag kan börja jobba här, sen om jag vill så kanske jag kan flytta till Göteborg och jobba där, men fortfarande vara kvar inom Skanska. Att vi är verksamma på så många orter i både Sverige och, som Anton sa då, utomlands, om man skulle vilja göra det. Så det är väl en stor anledning för mig. Och vad är det ni jobbar med? Ja, jag sitter ju då som konstruktör på byggnadssidan. Och allt som oftast så är det då som Anton som jobbar inom den byggande verksamheten. De har ett projekt som vi ska hjälpa till att ta fram handlingar på. Och då kanske jag sitter och projekterar en grundkonstruktion. Så då sitter jag och undersöker hur ska den här grundkonstruktionen se ut? Hur ska den armeras? Kan vi optimera den med hänsyn till miljö? Som också ofta är kravställt från beställaren. Att men vi vill försöka minska mängden betong liksom. Inte bara en tjock platta, 600 mm, bam bom. Utan försök hitta den mest optimala liksom, så att vi får någon miljövinst i detta också. Så det är väl mina dagar. Mycket sitta och räkna och hitta konstruktionsmässiga lösningar. Är det kul? Det är jätteroligt. Ibland är det också jättejobbigt. Men oftast roligt. Har du någonting du vill tillägga? Nej, jag jobbar som produktionschef på verksamhetsgren hus då. Så vi jobbar ju tillsammans, jag och Andreas, i vissa projekt, precis som han förklarade här tidigare. Så nej, nöjd där. Okej, en sista fråga här. Vad pratar ni om på luncherna? Oj, just nu går det ju inte att komma ifrån att vi befinner oss i en lite svajig konjunktur. Så det är klart att det är väl det som dominerar snacket i lunchrummet mycket just nu. Tyvärr är det så. Men samtidigt så är det ju mycket om vad vi håller på med för olika projekt. Vad vi sitter med och vad ni bygger och så. Och det kan man väl också säga, det är det som är så roligt i den här branschen. För alla är i regel väldigt intresserade av sina jobb. Så i lunchrummet så sitter man ofta och pratar jobb av någon lustig anledning. Tyvärr är det så. Vi har fått lite så här, på lunchen är man ledig, då ska man prata typ vad man gjorde igår eftermiddag med familjen eller på helgen. Men det landar ofta i det liksom att bara, shit, jag var med i ett kul projekt eller så. Har du hört talas om detta eller vad tänker ni om detta liksom? Så att det är, som Anton säger, vi är lite nördiga på det viset. Tyvärr. Så ni har jobb som man verkligen kan brinna för? Ja, men så tycker jag att det är. Ja, då hoppas vi att ni får träffa några fler flammor. Ja, precis. Lycka till idag. Tack så mycket. Hej. Ska vi se här, vad kan vi ha och hitta på härnäst? Ja, men här har vi ett helt gäng. Hallå, får jag ställa några frågor? Ja. Ja, vad heter du? Mats. Hej Mats. Du står här för Da Vinci. Vilket fint namn. Fint, ja. Vad är det ni gör? Vi är en konsultfirma, 20 anställda. Och vi jobbar inom 3 ben kan man säga. Produktionsteknik, projektledning och produktutveckling.
Vi ligger i Kalmar. Har nog ett av Kalmars finaste kontor faktiskt. Oj, oj, oj. Ja. Ja, och ni står ju här idag för att ni hoppas träffa studenter. Ja. Vad är ett bästa tips till studenterna som är här idag? Vad ska de komma och fråga just er? Ja, dels har vi en hel del examensjobb att erbjuda. Vi har kreativt, vi värnar om så att säga ungdomar, jobbar mycket med ungdomar gör vi. Försöker nypa dem direkt efter skolan. Vi försöker värna om personen i fråga. Alltså, det är klart de måste ha en grundutbildning då som passar oss. Men sen så jobbar vi mycket med att få ut dem där de vill, deras intresse så att säga, mycket så. Va? Så det finns många möjligheter att utvecklas? Definitivt gör det. Så hos er så kan man få ett exjobb och sen så kanske det kan leda vidare till ett jobb? Absolut, så är det. Kan du berätta något om de här exjobben? Ja, vi har det mot Kalmar Motor här nu har vi 3 alternativ. Och deras, vi har både vi och de vill ju att vi ska kunna, antingen att de anställer eller att vi anställer, va? Det är vårt mål. Så att vi får liksom ner och studenter till Kalmar helt enkelt och den regionen. Fler studenter till Kalmar? Gör det. Ja. Jag önskar dig lycka till med detta. Hoppas att ni träffar många intresserade idag och att det blir matchningar så att ni får ihop de här exjobben med bra studenter. Ja. Gott. Vi tar och vandrar vidare här. Wow. Hej Region Kalmar län. Jag var just och pratade med ett företag från Kalmar. Da Vinci där borta. Vem ska jag fråga av er? Vi kan börja så här. Vilka är ni? Vi kommer från Region Kalmar län. Och vi står ju här. Den här mässan är ju spännande för oss. Vi har både en byggsida och en IT-sida. Och vi har ju verksamhet i båda delarna här. Så att vi har verkligen att göra på den här mässan. Så är det. Vad jobbar du själv som? Jag är chef på IT-förvaltningen i Kalmar. Och så jag har ett bra gäng med folk hos mig som jobbar. Varför ska man jobba i Kalmar? Jag tycker det är en fantastisk miljö. Vi har Kalmarsund som glittrar över hela länet. Och om vi tar Kalmar län och region Kalmar län. Vi har så många delar som vi ligger i framkant i vår verksamhet. Vi driver på utveckling på olika sätt så att det finns massa spännande att göra här. Vad kul. Jag såg en liten lapp här på ert bord där det står Speed Dating Available. Ja, vi får se om vi hittar några studenter som vill träffa oss och prata. Det hoppas jag verkligen. Vi har mycket spännande på gång. Ja, och om man är nyfiken på att börja jobba för er, eller med er, eller vad man nu ska säga. Hur börjar man då? Gör man exjobb hos er eller söker man ett första jobb eller har ni sommarjobb? Hur brukar det börja? Ja, det är inte helt ovanligt. Sommarjobbare har vi. Nu pratar jag för IT-förvaltningen här. Så tar vi alltid in några sommarjobbare som är med oss. De brukar fortsätta en bit in på hösten också. Jätteroligt. Exjobb vill vi jobba mycket mer med. Kom gärna med förslag. Vi är nyfikna på de delarna. Vi gör lite grann, men där kan vi bli mycket, mycket bättre. Sen så är vi ute i skolorna och försöker hitta talanger som vi utvecklas och jobbar med våra delar. Så, ja. Vad kul. Och vad hoppas ni få ut av den här dagen? Vi vill förstå hur mycket det finns här ute, hur mycket studenter det finns och lite vad man pluggar och vad man är intresserad av. För oss handlar mycket om att förstå var studenterna befinner sig idag. Det är därför jag är här. Ja. För att lära känna studenter och förstå dem bättre. Vad trevligt. Då hoppas jag att det kommer många studenter och att de är nyfikna på er och att de är beredda att berätta om sig själva också. Ska vi se här.
Nu har vi bara någon minut kvar, men jag vet inte om vi kan. Vi ska se här om jag kan få prata med. Jag pratar med. Hallå, hej. Vem av er får jag rikta frågan till? Ja, hej Magnus. Hej. Jag var just och pratade med Kalmar län där borta. Eller Region Kalmar. Region Kronoberg. Vill du göra en liten pitch för varför ni står här då? Just vi är här för att samla kompetens inom förvaltning och byggprojekt. Väcka intresset för framtida studenter. Och visa att vi jobbar med mycket mer än bara hälso- och sjukvård. Även om det är den största delen så jobbar vi väldigt intensivt med teknik och nybyggnation. Känner du att ni får möta mycket stereotyper? Nej. Nej? Nej, tycker jag inte. Nej, studenterna är öppna och de tror inte alls att det bara handlar om sjukvård. Jo, den har man lite emot sig, så är det. Så vi måste förklara ganska mycket att vi är som sagt mer än vårdcentral och sjukhus. Vad jobbar du själv som? Jag jobbar som avdelningschef på en avdelning som heter fastighetsteknik. Så vi hanterar väldigt mycket av vårt planerade underhåll. Och i vårt befintliga bestånd vi har ett väldigt stort, mycket fastigheter, runt 290 000 kvadratmeter som vi förvaltar. Det är en hel del. Vad har du för bakgrund? Jag har jobbat mycket i VVS, så VVS-ingenjör är min bakgrund. Kul. Och om man kommer hit som student och man förstår, men det finns ganska mycket här som jag inte trodde fanns innan. Finns det något sätt att fortsätta den kontakten som student? Kan man få skriva examensjobb hos er? Eller hur håller man kontakten med er? Det är en väldigt bra fråga. Vi har ju mycket samarbete med näringslivet och framförallt som heter Goda hus. Därigenom kommer mycket om man vill ha exjobb, att man kan, det är där den kontakten förmedlas helt enkelt, kan man säga. Toppen. Då hoppas vi att det är många som kommer och efterfrågar den här kontakten idag. Och att ni får en väldigt bra dag. Tack. Ska vi se. Nu har det ju vält inne en massa studenter här. Så vi ska se om vi kan ställa några frågor till dem också. Ska se. Om vi vågar. Hej! Oj, du såg jättenervös ut. Får jag bara ställa ett par frågor? Vad heter du? Frida. Hej Frida. Vad kul att du är här idag. Vad läser du? Byggnadsutformning. Vad kul. Vilket är det första året? Första året, ja. Vad spännande. Har du siktat in dig på några särskilda företag som du vill träffa? Nej, vi har mest bara gått runt lite och kollat. Så det... Har du sett någon monter som du tyckte var yes? Nej, alltså vi har mest bara gått runt faktiskt. Ja, det är ju bara första året så att det är ju för att få ett första intryck. Ja. Jag hoppas att det är någon monter som fångar uppmärksamheten lite extra. Tiden går ju väldigt fort. Ja, det gör ju det. När man läser här. Ja. Varför valde du att läsa just den här utbildningen? Nej, alltså jag var lite osäker på vad jag ville göra. Jag ville testa något nytt, så då blev det byggnadsutformning. Helt enkelt. Ja, det var något helt nytt. Det var något helt nytt. Vad spännande. Trivs du? Ja då. Det. Har du fått lära dig mycket? Ja, vi har ju bara haft matte och byggteknik än så länge. Vi håller på med projektledning nu, men det är kul. Vad roligt. Då får jag önska dig lycka till i studierna och under dagen. Tack. Jag ska vandra vidare in i mässan. Jag tänker att nu är det inte så många minuter kvar innan det är dags för en föreläsning. Men ett litet företag tror jag att vi kanske hinner med. Ursäkta. Vi glider förbi här. Här ska vi se. Sigma. Får jag ställa några frågor? Ja, det går jättebra. Vad heter du? Tilda. Hej Tilda. Hej. Vad jobbar du som? Jag jobbar som konsult på Sigma. Och just nu är jag på uppdrag på Getinge här i Växjö. Trivs du? Jag trivs jättebra. Vad har du för bakgrund? Jag har pluggat utvecklingsingenjör i Halmstad. Och sen flyttade jag hit för min pojke att plugga till lärare. Och då, så nu är jag här. Hur länge har du jobbat här? Jag har jobbat i 2 månader, så jag tog examen i våras. Så jag är nyexaminerad. Helt ny. Var det svårt att få jobb?
Nej, alltså det är inte svårt att få jobb om du är uppe för olika, alltså om du har liksom ett brett, vad ska man säga, om du är uppe för mycket, då är det inte svårt för jobb. Men om du tror att du ska få ditt drömjobb eller en sak, så kan det vara lite svårare. Men jag tyckte inte det var svårt. Det är väldigt kul att höra. Vad letar ni efter idag? Vi letar efter konsulter som är pluggat ungefär maskin eller utvecklingsingenjör som jag har gjort. Men vi är väldigt breda, så man ska alltid kontakta oss ändå för vi kan hitta någonting. För vi har andra dotterbolag som gör andra grejer också. Vi är breda, så vi letar efter alla möjliga människor. Var sitter ni någonstans? Vi sitter just nu på, efter årsskiftet sitter vi på Iconhuset på 17:e våningen med Sigma Technology. Men sen är vi även ute mycket hos kunder, så jag sitter ute hos Getinge men har även möjlighet att sitta på Sigmas kontor. Vad spännande. Hur långa är uppdragen generellt sett? Det är jätteolika. Jag är på ett uppdrag nu som har sträckt sig från september till årsskiftet, så ungefär 3-4 månader. Vissa sitter i 2 år. Det är väldigt, väldigt olika. Men det beror lite på med hur du trivs. Är det någonting du gillar? Nu sitter jag på ett uppdrag som är till årsskiftet och sen har jag liksom signalerat om att nu vill jag göra något annat, testa något annat. Och det är det som är bra fördelen med konsultföretag, för då vet din chef om det att du signalerar i tid. Då kanske du kommer in på ett annat uppdrag på det företag eller får testa något helt annat. Och det tycker jag är fördelen med konsultjobb eller företag. Är det budskap du skulle vilja ge till studenterna idag? Eller vill du lägga till någonting? Nej, det hade jag nog velat säga, att ha så liksom vidöppen arm som möjligt och våga testa någonting som du kanske inte hade trott att du skulle göra när du satt i skolan. Vad trodde du att du skulle göra? Nej, men jag trodde mer att jag skulle gå in på ett företag och nu ska jag liksom, eller jag hade mer en version om att jag vill göra det här och det här. Men nu sitter jag på någonting som jag inte trodde var det här och det här, men nu liksom, det leder ju till andra grejer och man ska alltid ta för sig de möjligheterna som man får, för det leder till andra möjligheter och på så sätt bygger man ju sin karriär på det sättet man själv vill. Tack så mycket för det rådet. Vi hoppas att det är många studenter som lyssnar på det och följer det sen. Och att ni får många studenter som kommer och besöker det här i montern idag. Tack så mycket. Ja, vi ska ta och avsluta här. Det kommer alldeles strax att fortsätta med en föreläsning om hur man kan göra det mesta av sitt examensarbete. Så häng kvar, så kommer det alldeles strax. Har du någon sån? Okay. Hi and welcome. I am assuming that there are people in the audience who want me to do this in English, yes?
Yes, yes. That's not a problem. So, welcome to this lecture. I would maybe start by talking a little bit by how this kind of has progressed. This is usually a lecture that I do together with a friend and colleague whose name is Professor Dr. Welf-Löwe. He was unfortunately not able to participate today, so I will kind of be taking his role on also. What's fun about that is that this started out by him doing this presentation himself and kind of, donning different hats for different, perspectives on the theses. So we've gone full circle now. What used to be an academic presentation is now, I guess, more of a private company presentation. Nonetheless, I've heard him say this several times, so I think we'll be fine. This is also quite common that we have kind of, a seep of people a little bit. And I'm just happy that we get more people in the audience. Today's lecture, I'm not sure it'll be a full hour long, will be about the thesis projects and specifically on making thesis projects at companies. And what kind of pitfalls to avoid and really all the upsides of doing the thesis projects at the companies. Welf usually speaks a lot about, what's important from the academic point of view, and I'll try to cover that as good as I can. I will probably be speaking a lot also about about, all the upsides from your career perspective, which I think this is a very important part in this. If you have questions about the academic sides of all this, Welf has office hours, so ask him then, because I probably, you can ask me also, because this is a small crowd. So let's see this more as a dialogue than a lecture. But I am now offering you to speak to him freely also, because that doesn't harm me at all. So, as I said, Welf is the professor. I am Björn. I am the CEO of Softwerk. Softwerk is a small or maybe medium-sized software company. We've been in Växjö for 11, 12, 13, 14 years, I don't know, something like that. We work a lot with both advanced and also some slightly less advanced software development. We don't do homepages, we do AI rather than homepages. We have always had a lot of thesis projects, like 3 a year maybe or so. And I'll come to why we're doing this. And specifically what we're talking about today is what we call the industry thesis project. So you will follow me if I move around like this. I'm gonna have fun with this. And I touched this subject before when I had half of the crowd here. You can of course do an academic thesis, but in my mind, and I'm not speaking for the university, I'm not speaking for Welf or anyone else, but in my mind, I only think that's a good thing to do if you're aiming for an academic career. Because why would you not use this opportunity to, make the first kind of indentation in your CV or meet people in companies? You don't necessarily have to start working at said company just because you're doing the thesis there. But like the private business world is a tightly connected community, and say you do a thesis project, you find anomalies in maps in an AI project. Well, then you do that with me. I don't really have the funds to continue with that project. However, I know people, and you will have me as a reference. You start building your network. Another thing that Welf has written on this slide is that you test your knowledge and abilities. This is actually quite true. And I would also say that not only are you testing your abilities, but
you get your first stab at understanding what you really want to work with, because when you're at the university, you have no boundaries whatsoever, and the university is teaching you that everything is possible, and then you come to me and I'm telling you that nothing really is possible. You have to kind of confine to this very, and that is one of the clearest kind of changes in your career when you move into that, and then you will soon realize that some of these confinements you don't mind them at all, whereas others maybe not so much. So it's a trial and error kind of thing, and you'll find out this is a company I like being at. This is, they work with things that are interesting for me, etc. There are cons also, obviously, because really what you're doing at the company will be something practical, in a sense. You'll do find the anomalies in the map that we just talked about. And that will not really help you in creating the thesis. It will just give you kind of material to talk about the thesis, in the thesis. So you will spend more time. But I just think that this extra time that you spend, and also if you do this in a company that knows how this process works, that's an investment in your future, really. There's two processes and at least two bosses. This is also true. What he's not writing here is that this is the last time the university is your boss, and the first time the real boss is your boss, which means that you will probably want to impress the newer boss more than the older boss. We will have different goals with this. Again, with the anomalies in the maps, I don't really care what kind of process you were using to find these anomalies, as long as you find them, and you find them, in a good way, in a quick way. And the academic approach is exactly the opposite. They only care about what processes you were using. They only care about how, what scientific approach you took to it. They don't care if you actually found them or not. That's just kind of an extra line somewhere in the thesis. So that adds complexity in this. There is usually no payment for industry thesis projects in Sweden. That is, I would say, true for almost any company. However, if you do something and you do something good, it's very common that you start working with that more or less directly after. So it's quite common for me that I have, summer workers that are making an implementation of what they realized in a thesis project. So in that sense, I don't think you could find a job somewhere else as quick as you can if you can just build on whatever you did in your thesis. Questions? You're not a questions kind of group, I guess. All right. I could have, I actually have a Softwerk employee in the back of this. I could have, force-fed her questions. I never think. So these are the requirements from the university. Obviously, I'm not maybe the best person in the world to talk about this. I will anyway. You will, if you do an industry project, you will see this as a little bit of a hassle, because I can almost promise that whatever you're doing will be more fun than writing a report about the thing you're doing. And the first thing you do is you take a thesis course. This is actually quite good because they tell you exactly what you need to do and how to write the report, etc. I think it would be hard without doing that. Then, and I don't think this is really a sequential process, because I believe that you will be thinking and talking about the thesis proposal before you've finished this group. I mean, we can start with this today if you want to. Some of you are only have a couple of years left for your thesis project, and then maybe it might be a little bit too far-fetched. But because in the thesis proposal, you need to have something to do, and you also need to find an academic angle of sorts. I mean, again, with anomalies, that's not something that
is really interesting from a scientific perspective. So you need to say, I am going to find anomalies in maps, let's call it bark beetles, and I'm going to try if I can do it with CGAN approach. I don't know, something that hasn't been tried before or hasn't been tried in this way, so that you can make some kind of scientific remark towards the end. Now, it's my experience that this is always possible. You can always find an angle if you just speak to the professor or a professor that's interested in the field that I am working with. Me as a business owner, if I'm working with the maps or if I'm working with forestry, for instance, which this would be, then if you talk to them, they will help you find whatever they will then approve as a scientific method. So this is very seldom a problem. After that, you will do a thesis defense. Well, that's after you've done the project. I think you're actually doing it on a preliminary report. This you will be taught in this course anyway. And after that, you will finalize your thesis report. You will not. This will be a very academic document. I have rarely read the entire thesis project from my PhD students or master students or bachelors. Are we bachelor and master students here? Yes. Okay. So whatever. I've rarely read any of them in full. I read the conclusions, and maybe if there's a thank you to Björn, my amazing, somewhere in the beginning. But it really sometimes I even ask you to just do like an industry summary instead, where you write what's really interesting from a more practical approach. And as Welf points out in this slide, you don't get any credits for me being happy from a university point of view. You get a lot of credits for me being happy from a future life point of view. Still no questions? Crystal clear. Oh, we're going to talk more about the proposal. Okay. Well, yeah. The thesis proposal needs to... it needs to be defined in agreement with both supervisors. Well, I don't really care from a company point of view. However, you will have to do something with me that makes sense for me. Whereas, so the most important part in this is the university. It's very important for them that you don't start off with something that they do not believe that you can create something scientific out of. And also, there's always a lot of ambition in young people, and we all know that this is a quite short period of time we're going to accomplish a lot. Problem, what topic to address in the project? Yeah, kind of obvious maybe. But again, Welf and I are pushing on the fact that your goal and the success criteria for the academic work here will most probably have very little to do with what you're actually doing. You're kind of just using me or the company as material to create the thesis around, which is way more fun than just reading books, which is your other alternative. This one is kind of a big one, actually. The scientific question and what is scientifically novel. It is slightly less troublesome for a bachelor. It a little bit depends also on who is currently in charge of accepting these things at the university. But in general, you can put more emphasis on the practical part in it in a bachelor thesis than a master's thesis. The master thesis, the master thesis has to be more or less research, I guess.
But this also would be there is someone, I don't know who it is now. It used to be Narges who did the master thesis at least, but I know it's not her anymore, who will approve this. So and this might take a little bit of time. So I come back to what I said a while back. It is a good idea to start with this, not the last day of the semester or the and as he says here also, you have to explain why what you're doing is slightly different than what anyone else has been doing before, which is not as hard as it sounds. This, in my experience, always kind of solves itself as long as you have a good connection to a company. Then we speak to a professor who thinks it's a fun thing, and then maybe you can think about how agile testing approach would, I don't know, something like that. And then you do the plan, of course. What are the tasks, milestones, and deliverables? Do we have any questions now? Yes. So the question is there a list of problems to choose from, or am I going to a company? I think we're actually covering this a little bit further down, but I ask you to ask questions, so I have to kind of play myself there. In general, you cannot create the problem for the company. That very rarely works. There was like a guy last year who wanted to do something on communication between developers, and I was okay, maybe. However, without you kind of knowing this, you have already started on your specialization route. You are more interested in something rather than something else, and maybe even this is. I would say that you go to the company and you say, "I would like you. You guys, you are amazing." That's always a good start. I've always wanted to work with you. I mean, I saw you first like 10 years ago when I was just 11 years old, and and then you say, I mean, it would be very interesting to do a thesis project together with you. I have been doing a lot of ML work, or like I took a special interest in the course on DevOps, penetration testing. I don't know, whatever. You cannot say I want to do this because we will not want to do exactly that. But you can kind of explain to us where you would be better. This is usually how what would work. There are also, I believe, a resource somewhere where you can find a very short list of thesis projects from companies who have supplied a list of projects to an administrator at the university. However, I know, for instance, that I probably have like 5 or 10 that I could do, and none of them are on this list. And this has to do with the fact that this is the private businesses don't really have time to do that, so we don't. So we are very reactive, and that goes for everyone in this world. We don't really send in an idea of something we want to do a half year in advance. So this will really be a lot for you to kind of go around today and talk to people, etc., and talk about like, would it be interesting to do a thesis project together or so? Was that an answer to your questions? Kind of. Yeah, and then you're going to do the defense. You guys know how a defense works, no? Yeah. I mean, you have a preliminary report. You send this preliminary report to a defendant. I think it's quite common that you
kind of collaborate. So he will have to defend against you, and you defend against him. He will, he or she will find a couple of questions. You will answer it, and that's that. I'm not saying this is a formality. It is not, of course. You need to do a good report and so on. But I'm not sure I've ever heard of anyone who hasn't passed. You can invite your supervisor from the industry. I have never gone to any of these, and I always have bad conscience for not going to any of these. But as Velf writes here, it really is an academic exercise. This is how academic thesis report looks. This you will be taught in a course that we spoke about before. I also believe that this document will be available to you, maybe, or you can look at this YouTube channel, maybe, that we're on. Yes. I don't know. Are there any questions on this? Usually what I would, if I would look at something, I would look at these two. And usually whatever happened at the company comes as an appendix, because it is like, we did the augmentation techniques, and the augmentation techniques rendered these images, and then it's fun to look at the images, and they're in the appendices. So no questions on this. Everything is crystal clear. You could write a thesis report right now. This guy is nodding, and he's only, in 3rd grade. This, however, is more interesting. We don't care as much about formal requirements. We have a task, and we want to try it out. You will not get a document from us. You will speak to me 15 minutes between 2 meetings. I will give you not enough material, and then I will tell you to speak to another guy because I don't have time with you, and then you'll have to kind of find this out yourself. And this is also, I believe, quite an important part of this. Like, you are training to become a part of a company, and in a company you don't get everything served on a platter. You have to kind of be part of the team. We might even change what we want you to do because you failed, or it was too easy, or whatever, and then it's usually quite tiresome because we still have to, because you will not be able to change your thesis project. So therefore we'll have to make sure that you do the same but a little bit different, so that you still can answer the question that you formed for the proposal. This is a good point, actually. You should ask the company what's important for us, because that might not always be obvious. Tell your host company what's important for you. You can do that also. But you should also probably realize that whatever you're doing will be almost like a parenthesis, because we know that you will not be able to spend so much time on this. You will have to spend most of your time on the academic side. So you will not be able to kind of do anything outside of the frames of what we're talking about. And therefore, we rarely put any pressure on you. We don't expect to be able to use what you've done in any commercial purpose, but we still want to do it. So it will probably end up, if you write code and you write a prototype for something, we probably will rewrite it from scratch. But you will probably be part of that team, and then we write it as an enterprise solution. It's just that we
we can usually not depend on that you deliver something that's good enough, because you have to prioritize getting your grade done and your thesis proposed, or whatever is the word for that, to be done with the university. And that's important for us. This being said, obviously we pick things that we are a little bit interested in and let you work with it. But you have to understand that that's not the main point. Making a thesis project with a company is 3 months of an employment interview. And that's the sole reason why we're doing it. You get an opportunity to come into us, work with us, show us that you're a nice person, that you're pleasant to drink coffee with, that you write interesting code, start talking with your colleagues, etc. This is the important part for us, and this, by the way, is the important part for you also. And this is the most important point I'm making in this entire presentation. We don't care as much of what you do or how you do it. Obviously, you should do it as good as you can, but you're there as either to get a job with this company or to get a stellar reference so that you can get a job at any other company. I am not unique. I know, I would say, at least 80% of all development managers in Växjö, which means that I will probably know whoever you want to start working with if you don't start working with me, if you do a thesis with me. Are there any questions on that? Good. Here he is saying what's interesting for us in the academic thesis report. I've just told you that I never read them. But it is, of course, as he says here, I am not all companies. But we don't care about any of the academic formalia or how you're defending it or anything like that. Or we're just interested in how you managed to achieve what you did and what was the result of what you did. And I might actually add, I had a student a couple of years back who did an archaeologic survey of maps to find old coal mines in forests. And this was almost kind of an academic approach because it wasn't really something you would use for anything. But it was interesting because we got to speak at a lot of different symposiums, etc., because it was kind of something that was interesting to the general public. So that might also be like I've sent Ruslan, who's the name of this guy, I've sent him to speak on several other places, and then it kind of becomes marketing instead, and usually thesis projects with the right kind of companies at least will be a little bit cutting edge technology. Like if someone is offering you to rewrite their API stubs, I don't think that's just someone who's trying to use you. This should be something where I say, ooh, maybe if we try to do an ML approach on how we blah blah, Yes. Another thing that's a little bit interesting is why is it interesting for Velf or any other professor to have this type of projects? And the thing is, the university, I don't know how much a student knows that, but the university is always looking to have kind of a commercial network, because they want to have problems. They want to have real world problems, real world data, so that they can, for instance, Velf has this DISA, which is a data intensive science something cluster where they work with big data. Well, you have to get the data somewhere, and he's gotten a lot of data from me. I know there's been a lot of collaboration with SKF and Volvo and things like that, but he kind of needs to make these connections, and you are his lackeys when you run around here and and make connections to companies, and then he will be the supervisor in a thesis project for you, and then he gets to know Andreas at Volvo or whoever, and that is actually something
that makes it quite possible to get a professor to sponsor your thesis project because they want to have this type of connections. I think that is also Morgan. But yeah. I think Morgan also, the guy who's managing your... No? You don't know or you don't care? He's not. No, he founded it, however. Yeah. But it's true. And there's a lot of you can use this a lot. The Superdata cluster that's available here is more or less available for anyone who are doing these theses. And I can pay a lot of money to get you the same type of resources, but this is actually quite nice. Blah, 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 blah. Also, he wants to validate his research in industry. Well, yeah. And as this I've talked about a lot, I want to recruit the right people. I mean, the rest of it is also good, but number one is by far the most important one. We explore new technologies. Yeah. Get tasks done. I'm not sure that happens very often, actually. But maybe we do things so that we later on can get tasks done a little bit quicker. Get in contact with the richer in the and win the university as a customer. The university is quite a hard customer to have, actually. Anyway, this is also a good point. I've already said this like 7 times. Don't wait until the thesis project courses start because I will be inundated and I will maybe not even answer because it's going to be a little bit too late. Think about holidays in your time plan. It's the spring is in Sweden is filled with red days, and where you are a student and you don't care as much about red or blue or green days, at the companies we will go home and we'll take a couple of extra vacation days around this because the sun is shining, and the sun is shining like twice a year in Sweden, so we have to get out of the office. Might be also that you send an email to me and I actually do answer and I say, well, yeah, it's interesting, and then it goes dark and you don't hear from me again. That's not because I'm rude. That's because I got 100 other emails that day and I just forgot about you because this is not top of mind. So do send another email, not 15 minutes later, but a couple of days later saying, okay, good. Should I start looking for a professor? Do you have a good thesis? Something. And try to. I'm not trying to say that I'm a more important person than you are, because everyone is equal. But try to put as low. And I'm not talking just about me, obviously. I'm talking about all the companies. Try to put as low amount of work as possible on my end. Okay, so do you have any topics? And I have I have these 2 topics. I'll you'll start running around with one of the topics, speak to a professor, come back to me saying I've identified a professor, I would like to blah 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 blah, instead of saying to me, can you do this for me? Because it will not happen. And the professors are usually quite good at helping you with this. I will probably answer saying, that might be interesting. This is something we could do together with Jonas at mathematics, and I'll CC him on the email, and then we can kind of start talking about it. But try to avoid putting too much work on me if I've already said what I want you to do, because it will take so much time. And whereas I can wait half a year for this, but you cannot. You have to get this working now.
Yeah, so you can find project that is announced on this list I was talking about. You can find a project that's you can find an idea of yourself on yourself also. It's usually quite hard, but I think it's possible. Like you want to, I don't know, measure amount of meat in hamburgers. You can do that. There was a guy who did that. No, it was how much meat per crown you could get. And then he did like an AI algorithm for it. Quite usable. You can also go the other way around. I've never seen this happen, but you can find a project idea here, and then you can contact a company, say, we think it's possible to do this. Do you want to try it out? Again, it has to adhere very much to what I'm currently doing for me to be interested. And usually that will not be the case, I think. He's making a valid point here. It would be interesting for me. I think you could help me or things like that. Don't say that. Say, I have done things in this field. So I think I could hit the ground running if we are doing something with neural networks or if we are doing something in Unity or blah, blah, blah. This is a very long presentation. Do you guys need a break? No? Can I have a question? From Olga? No? Jobs it would be, but I mean, you have an excellent opportunity today. You ask all of them today, like, are you accepting thesis work? Yes. Okay. How do I apply for this thesis work? And then you might get 17 different answers, but it's always better to just take this connection to speak to them. I mean, that's the only reason we're here today is that to see if we are taking any new thesis projects. And I could add that, I mean, I think 80% of the people who are hired to Softwerk as juniors start with doing a thesis project. And I would also say that I think 80% of the persons who are doing thesis projects for us are getting hired. So it's, it's a mini process first to kind of make sure that you are, serious enough, and then you kind of work yourself into the company. But so what you do today is you go to Nexer, and then you look Johan in the eyes and you say, okay, so are you taking thesis work? And he will say no. So then you go to Kärnkraftverket, and then you say, hey, can I do thesis with you? And he says, yes. How interesting. Do you have topics, or should I? How do I how can I? And then you speak to them for a little bit, look them in the eyes, and you don't have to make a good impression. You just have to look a little bit interested, and then you email them saying, "Hey, as we spoke about on the, I don't know what this is called, Teknikdagen, whatever." I'm sending an email about the possible thesis work. I really liked your company, and it seems like thank you so much for the candy. I don't know, whatever. But make the connection here. This is the reason why we're here. This is the reason why all of us are here. I mean, some of them are looking for cheap labor also, but I think there would be a thesis project in almost every booth. This is a good point. Don't waste your time. I had an employee. His name was Andriy Chernenko. He was from Ukraine. I'm hanging him out a little bit here. He did not finish his thesis project because he liked coding Swift, and so he did that instead. He then
spent a year of his life working double overtime for this. I mean, not overtime per se, but he would work 8 hours with me, and then he would work 8 hours on his thesis project for a year before he managed to pass his thesis. I might add that the professor he had was a little bit weird, or very strict at least, but he was also very hard on himself. This is your venture, and you will have to drive it. Don't waste your time. Don't overcomplicate this. Make sure that you pass. Make sure that you get your degree. Make sure that you leave the university, or I don't know, maybe you want to study something else later on, but make sure that you finish the education that you started. I will give you a higher salary if you do. The university will make more money if you do, and you will go through life with a sense of accomplishment. I studied one of the first civilingenjörs classes, not one of the first, it feels like that, in Linköping, way before it was possible here. 98 I started. We were a big class. We were 160 people, and I checked 3 years after 5 years, and we were 16 who graduated. And I checked 10 years later, and then it was like 26. If you don't do it now, you will never do it. And if you never do it, you will never be able to say, I have a Master of Science in blah, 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 whatever it is you want to say. That's the reason why you're here. Finish your education. That's the other very important thing that I'm saying today, actually. And I'm not saying to be sloppy with your thesis, but I'm saying like, okay, make it done. Don't spend 8 hours a day for a year on it. Just, start doing it, start writing it, make it done. If the thing you're doing with your industry collaborant like me, if that's annoying or it doesn't work, just speak to the guy or the girl and say like, I'm not getting anywhere, and then accept that and discuss it, and it'll work itself out. Make sure that you finish this, and make sure that you finish it within the timelines you've set. Because if you come to me in late May and says, okay, I would like to start work now, the first question I will ask is, are you done with the thesis? When are you done with the thesis? And you will say, no, I was thinking maybe I could take that up in August. I will say, okay. And then after that, you can start working with me, because I don't want you to have this. You will be tired enough from working at a company. And, maybe you will be drinking beer or looking for boys or girls or whatever. Don't leave anything behind, because you will never finish it. It's an enormous strain to be able to do it afterwards. Blah, blah, blah. Okay, you need to blah, blah. Yes, you understand this. This is a good point, though. You will not be able to do this a little bit now and a little bit later and so on. I will assume that you say, okay, so I'll be working with this for 8 weeks, because I will have to be supporting you in a sense. I will have to have someone who will feed you with data, who will help you a little bit from the company side. That's not something that you can be a little bit aloof about. You will have to do it in the time period that you've set for us. And if possible, do it at the company. We will offer you a seat. There will be, air condition and coffee and dogs and, all the good things in life. And, be not well dressed. Obviously, that's not very big, but treat it as an interview. Not that you should be nervous all the time, but you want to show off as the good employee you are. I am not an immigrant, but this slide actually makes sense anyway. There are certain things in Sweden that are a little bit different than maybe in other regions in the world. We are, and I think that's less clear when you're at university. We're very passive aggressive. We will never say that something is wrong. You can get told off. Like if you are a person from Spain and I'm telling you off, are you from Spain? No, sorry.
you would never understand that I was telling you off. Because I would be pleasant, and I would say, "Oh, okay." That would be like the worst thing. But you don't understand it. You have to kind of, start understanding how a passive-aggressive people are working. He actually says it here. Yeah, we're reluctant to criticize, and do try to learn Swedish. Not for me and not for the company, but because it will help you. Even though we're all very good at English, you don't get the intimate details if you don't speak Swedish, because coffee banter is in Swedish. It is, and you don't have to speak it; just have to understand it. Right, Olga? Olga is now she's been working with Softwerk for like 6 years, 7 years. Yeah. And she understands Swedish very well. She speaks Swedish quite well also, but that's not the important part. The important part is to understand what we're saying when we just burst into something in Swedish. You can answer us in English all the time. That's fine. We just sometimes things come out in Swedish, and you miss them if you don't understand Swedish. Right? Especially me. Oh, how many? Oh, okay. Okay, so you represent the university, be proud of your education. Okay, this is also a good point, actually. He has good presentations. It's just so much text in them, I usually have pictures of dogs in my presentations. Also true. This goes far beyond just university. Never speak ill of anything. Never say, "I used to work at this place, but the manager was a dick." Never say that. I ended my employment there because I wanted to try new challenges. That is what you always said, even if the guy was spanking you. Yes? Because it doesn't reflect well on you if you start talking ill about something else. Because then, it's like, you get a new boyfriend or girlfriend, and he or she tells you about all the bad things the guy before you did. I assure you that the same thing will happen half a year later to another boy or girl. And we know this. And it's just, give a positive view. And if they ask and then you answer, well, there were things that could have been, different. Sure. But that's also the reason why I choose to come here. Don't think that you know everything already. This is also another part of what's very different between working or being at university and being here. In the university, you're supposed to challenge everything. You're supposed to believe that everything is possible. And you're supposed to, like if I'm a professor and writing Fourier transforms here, and it's almost a good thing if you point out that maybe I was thinking a little bit bad and a little bit wrong, and you strive towards it. Whereas when you come to a company, there are guidelines, there's a framework, and you have to work with it. And I know that this is not the best technology for this, but this is a business decision. We had to go with the React Native because we know that Flutter is a little bit quicker, but we already have so much in this technology, so we cannot rewrite it. And at the university, you've been thinking a little bit more the other way around. What's the optimal way of doing this? Here, you will have to think what's the optimal way of doing this, given that I have a set of guidelines. You represent the company as well. Yes, you do. And by the way, we are interested in not only you, but your network. So like you start working with us and then you have a friend who's really into Swift, maybe. And then I have a hefty bonus that you will get for, if I hire him. And this is also a plan of ours. Like we really want to always feed in with more people, and
it's always much easier to hire someone when you get a reference or a recommendation of said person. Questions? Yes. You can join Växjö Dev as a lot of mostly a little bit older developers who was started by a couple of colleagues of mine. I think they're like 50. But most of all developers in Växjö are in this. It's a Slack channel. VTech is there are some girls. VTech is quite active, and they will welcome you with open arms. We have Digi3, used to be called IEC, and it's actually an initiative from the university. I don't know how active they are anymore, but you can check this link. I think Code Collective stopped existing. In Kalmar? But why is there no Code Collective here? But they lost their office. Okay, so I have been sponsoring Code Collective for many years. They used to have our office a couple of years back. If you are a person who wants to do something with Code Collective, you speak to me and we make something happen. We cannot have a world where there's no Växjö Code Collective. I don't think I've hired anyone who hasn't been part of Code Collective for years. This is a very good organization. It used to be then, I guess. Well, and it's in Kalmar. And you want to be friends with Diana Unander. Does everyone know who Diana Unander is? No? Okay, she's the handler of most of the professors. And she knows, and all of us, all of me, are afraid of her. So she really is the sweet spot for a lot of things. We had a slightly worse position today in the fair, and I'm kind of assuming that she's mad at me. This is the last slide. I have said a lot of words. Do you know this better now? This guy knows it. That's good. Will you apply for a thesis project? Will you speak to people today? Maybe. Okay. Do we have any more questions about anything? We do. I'm not quite sure what, but usually something in the AI regions is what we do, because it's such a good topic. I have 2 PhD students also, so I can use them as handlers for the. So we're in the K house. Come by and ask us. Yeah? Lunch? Thank you.